Era tallrikar. Det finns definitivt inte en torr eller ny tallrik. Jag vill inte ha något annat. Bum bum bum. Och när tappar bum. Jag tror det här är för om två är kära. Och så mycket plats. Men det finns plats för 8 personer nu. Ja, men det finns en rosta. Och det är jättefint här, det har en egen... Jag råkar sniffa ögonen bara för det. Ja, men det finns en egen lampa. Åh, oh, Elisabeth, vilken sång det är, sa han. Det finns jättemånga bladar. Det finns tre elefanthuvud. Ni två blir lätt distraherade av olika grejer. Det är den största basen jag har sett i min liv. Wow. Har du drickit upp allt tre på en gång? Jag gör video men jag passar. Yeah. Oh wow. Oh wow. Här är det smart till maten. Okej. Kolla, det är ingenting. Kolla. Jag räknade hur många det kan sitta här. 22. Säg hej då. Jag dök upp så säg hej då. Då säg hej då. Hej då!